ska jag läsa Bojan och tåget av Johan Anderblad och Filippa Widlund. Bojan kämpar med att sätta på sig pyjamasen. Den är för trång. Han fastnar med tröjan över huvudet och det blir alldeles mörkt. Jag ser ingenting. Det är svart. Mamma skrattar och hjälper honom. Det är lika svart som när vi åkte tåg till mormor, säger Bojan. Var det svart då? Frågar mamma. Vi åkte ju mitt på dagen. Ja, men i tunneln. Bojan tänker på tågresan till mormor. Tåget dundrade genom landskapet. Träd och berg for förbi. Men plötsligt blev det helt svart i alla fönster. De hade åkt in i en tunnel. Det var lika svart som i pyjamasen. Undrar hur man kör ett tåg, säger Bojan och kryper upp bredvid mamma. Det vet jag. Jag har ju jobbat som lokförare. Har du? Bojan blir så ivrig att han råkar knuffa till katten Tussan. Berätta, hur gasar man? Finns det en gaspedal som i en bil? Mamma skrattar. Hon gillar att berätta om alla jobb hon har haft. Och hon har kört nästan alla fordon. I loket som drar tåget finns det två spakar. När mamma trycker den högra spaken framåt gasar hon och tåget åker iväg. Med den andra spaken bromsar hon. När tåget ska stanna gäller att bromsa mjukt så att det inte blir några ryck. Passagerarna ska ju kunna stå i tåget utan att ramla omkull. Det finns många sorters tåg. Tåg som åker långt mellan olika städer kallas fjärrtåg. Regionaltåg åker kortare sträckor och stannar på många stationer. Och så finns det ett tåg som kan köra extra snabbt. Ett X2000-tåg kör i 200 km i timmen och kan luta i kurvorna. Tåget stannar bara på vissa stationer. Tåg som fraktar varor kallas för godståg. Loket ser ut som ett vanligt lok, men är mycket starkare. För att få köra måste ljussignalen lysa grönt, precis som på ett övergångsställe. Lyser det rött måste man stanna. En skylt talar om hur fort tåget får köra. Skulle man köra fortare hörs en ljudsignal i hytten. Om lokföraren ändå inte saktar ner bromsar tåget automatiskt. Stoppljus. Bärlina. Bärtråd. Kontakttråd. Hastighetstavla. Ett lok drivs oftast med el. Det sitter en elmotor vid varje hjulpar. Elen kommer till loket via en kontaktledning i luften och leds ner till motorn via strömavtagaren. Alla lok har en beteckning på sidan som berättar vilken sorts lok det är. Lok som drar persontåg är ofta av modell RC6. De fyra siffrorna är speciella för just det loket. Kontaktledning, strömavtagare. När man kopplar vagnar till loket gör man det med ett koppel. Loket kör in till vagnen tills buffertarna tar emot varandra. Sen spänner man fast kopplet. Via en elkabel får vagnarna ström till värme och belysning. Buffert, koppel. Med hjälp av växlar i rälsen kan man välja olika spår och därmed få tåget att åka dit man vill. En liten bit av en skena flyttar sig och leder tåget in på rätt spår. Som växeln står nu
kommer tåget att gå rakt fram. Växlarna styrs från en ledningscentral. På en stor tavla ser man hur växlarna ligger och vart tåget kommer åka. Tussan hoppar plötsligt upp på bojan och börjar gå över hans mage. Det kittlar och bojan skrattar. Såg du några djur när du körde tåg? Ja då, tågen går ju ofta genom stora skogar och då kan man se både rådjur och harar. Jag har till och med räddat en älg en gång. Har du? Berätta! Det tar vi en annan gång. Nu måste du faktiskt sova, säger mamma och stoppar om bojan. Men jag är inte ett dugg trött. Berätta nu, ber bojan, säger tussan. Tussan vill också höra, säger bojan. Mamma skrattar och börjar berätta. Det var en tidig vårmorgon. Solen stod lågt och det gnistrade i den snö som låg kvar. Då ringde telefonen i mitt tåg. Det var ett nödsamtal. Det går ut till alla tåg i närheten och till driftledningscentralen. Det var lokföraren Daniel. Han hade upptäckt något på det mötande spåret som först såg ut som ett knotigt litet träd. Stanna tåget! Ropade Daniel i telefonen. En älg har fastnat på spåret! Det här hände på en sträcka med dubbelspår. Det betyder att två tåg kan åka på varsitt spår och mötas. Och mitt tåg körde på det spår där älgen hade fastnat. Nu gäller det att vara snabb. Mitt tåg åkte i 160 km i timmen. Det betyder att det hinner rulla 1,5 km innan man får stopp på det. Jag drog i spaken och nödbromsade. Då bromsar alla hjulen med full kraft. Passagerarna ramlade nästan ur sina stolar när tåget tvärbromsade. Var de redan framme? Tåget stannade bara några meter från älgen. Puh! Älgen klarade sig. Jag ringde till räddningstjänsten och berättade vad som hade hänt. Passagerarna tittade ut och såg hur nära det varit att tåget kört över älgen. Räddningstjänsten kom med en bandvagn som kan ta sig fram i skogen. Brandmännen lyckades få loss älgen ifrån spåret. Den var oskadd och galopperade glatt in i skogen igen. Passagerarna applåderade. Bojan applåderar också. Vad bra att man kan ringa nödsamtal. Ja, om det händer en olycka och man behöver hjälp snabbt ska man alltid ringa ett nödsamtal. Det gör man genom att slå 112 på telefonen. Då kommer man till en larmcentral som kan larma brandkår, polis eller ambulans. Mamma stoppar om bojan. Nu är det varmt och mysigt under täcket. Han somnar innan mamma lämnat rummet. Bojan drömmer att han själv är lokförare och kör ett tåg genom en stor skog. När han kommer fram till en glänta ser han en flock rådjur som står och äter. De står farligt nära spåret. Han tutar flera gånger. Rådjuren tittar upp och springer in i skogen.